Så, hej och välkomna till andra föreläsningen i serien om Open Science som vi har här på biblioteket. I den här serien så vill vi lyfta fram hur vi arbetar med Open Science ur olika aspekter här på SU. Och idag så är det Wilhelm Widmark som pratar, som är överbibliotekarie här. Och du har jobbat länge med frågor om öppenhet på olika sätt. Vilket passar jättebra, för att just nu så är det också internationella Open Access-veckan. Och det här en del blir en del i den. Varsågod! Tack! Det är nog lite högt. Vi sänker lite. Välkomna, det är väldigt kul att vara inbjuden av sin egen organisation och prata om de här frågorna. Open Science vid hur vi arbetar nationellt och hur vi arbetar på SU. Det är fortfarande lite för högt. Nu. Hör ni nu? Ja, nu är det bättre. Det här är ett föredrag som jag höll i Örebro på förbundsförsamlingen, det vill säga för alla rektorer och alla förvaltningschefer i Sverige. Sen har jag hållit det här föredraget för vår ledning. Områdets övergripande rådet har också hört det här föredraget. Så det är kul att nu berätta det även för er. Att komma vidare. Men då, min roll i det här, jag är ju överbibliotekarie vid Stockholms universitet. Jag är vice ordförande i BIBSAMs styrgrupp, det vill säga BIBSAM är det konsortiet som handlar in alla resurser för Sverige. Och där vi arbetar mycket med de här frågorna givetvis. Jag är ordförande för KB:s grupp för Open Access och publiceringsfrågor, där de här frågorna också aktualiseras väldigt mycket nu framåt. Sen är jag styrelsemedlem i SUHF, Forum för bibliotekschefer, där vi givetvis måste hantera de här frågorna. Samt att jag jobbar internationellt i Libre, sitter i deras styrelse och är chair för Advocacy and Communication Steering Committee. Så att det finns en väldigt bred sida. Jag jobbar lokalt, nationellt och internationellt med de här frågorna. Vad jag vill säga först är att Open Science är ingen biblioteksfråga. Det har ibland fastnat att just de här frågorna kring Open Access, Open Science, att det låter vi biblioteket driva. Ja, här är en fråga som verkligen måste upp på lärosätenas högsta ledningsagenda. Och i och med att jag har fått prata om det här där också, så börjar ju frågorna tas där. Det här är ju också Open Science, en politisk fråga som drivs från EU-nivå och drivs i olika länder. Så att det här är ju viktigt att balansera mellan det politiska och hur vi ska hantera de politiska frågorna som kommer där. Men biblioteken är ju väldigt viktig kring Open Science-frågorna i att arbeta med infrastruktur till exempel. Lobbying för att förändra det här, jobba mot de politiska organisationerna och titta på de frågorna. Men även utbildning. Vi har flera roller på biblioteket kring Open Science framåt. Men det är inte en biblioteksfråga främst, utan det är en viktig fråga för forskarna, för lärosätena och även för politikerna. Det var i våras, var det när Holland hade sitt, de var ordförandeskap i EU. Då drev de väldigt hårt kring Open Science-frågorna. Då hade de ett möte i Amsterdam som Call for Action for on Open Science. Och då var det ju forskare, forskningsfinansiärer, bibliotekarier och politiker som samlades för att diskutera de här frågorna. Jag tror Sabina var där till exempel. Och mötet sammanfattades i en målbild med två viktiga mål då, pan-europeiska mål. Att 2020 ska det vara fullständig open access till all vetenskapliga publikationer. Det säger man på det här mötet. Och en helt ny hållning till optimalt återanvändande av forskningsdata. Två viktiga grunder i open science, open access och öppen forskningsdata.
Då finns det ju massa hinder. Hur ska vi komma vidare? Nya system för bedömning, utvärdering och meritering säger de som är det första vi måste jobba med i Europa. För att kunna bryta den här dominansen som finns idag. Hur vi utvärderas, bedöms och vår meritering som bygger helt och hållet på en struktur som vi har byggt upp och som är helt dominerat av förlagen och impactfaktorer. Här måste vi ju verkligen diskutera hur ska vetenskapen bedömas framåt för att anpassas in mot open science. Sen är det också, i Europa måste vi jobba med gemensamma policyer och utbyte av god praxis. Det här pågår ju i Europa väldigt mycket. Det är oerhört många grupper som jobbar med open science på olika nivåer, nationellt och internationellt, som inte riktigt har någon samordning heller. Man kan vara med, man kan nog jobba heltid med att sitta i sådana här grupper för att diskutera hur det ska gå framåt. Men sen från mötet, vad som var bra med mötet, de gick ut med 12 konkreta handlingsplaner för att utveckla open science i Europa. Och då handlingsplanerna bland annat ta bort hinder för open science, att utveckla forskningsinfrastrukturer, skapa initiativ för open science och samarbeten kring policy framåt. Så där hör ni, det här är det politiskt drivna, det trycket kring open science som kommer delvis uppifrån, men som vi också tar emot och tycker är intressant att arbeta vidare. Så att det är ju nivå, vi måste ju anpassa det politiska trycket, vilka behov har vi vid universiteten och lärosätena och för att utveckla våra demokratier. EUs ministerråd kom fram till slutsatser om en övergång till ett öppet vetenskapligt system. Och det här har Sverige då med våran forskningsminister skrivit på. Och vad de säger är, har diskuterat då, hur kan politiker och forskningsfinansiärer undanröja hinder och skapa incitament för öppen tillgång. Se över hur vetenskaplig kvalitet bedöms och meriter vid fördelning av forskningsmedel. Här är vi åter tillbaka kvalitet, meriter, hur det bedöms. Gemensamma tekniska lösningar för att spara och tillgängliggöra forskningsdata. Utveckla gemensamma standarder som möjliggör dataflöden mellan länder. Här har vi också mycket kring det juridiska med dataflöden mellan länder, cross-border access. Men det här är alltså någonting som vår regering har tagit fasta på och stödjer då i EUs ministerråd att det här ska vi arbeta för. Och det måste vi då se vad som händer. VR fick ett uppdrag för 2 år sedan att titta på en nationell policy för open access och för öppen data. De kom fram till en målbild med Gold Open Access 2025. Att Sverige ska ha genomfört Gold Open Access. Det vill säga egentligen en övergång till att man betalar vid publiceringstillfället och inte via licenser. Vi köper då författarna eller institutionerna eller forskningsfinansiärerna, på något sätt betalar vi vid publicering, inte för läsandet. Och det är en målbild som nu VLs förslag lades fram. Det har diskuterats från regeringen och sagt att det här kommer att genomföras. De har sagt att det kommer komma i proppen i år, vissa riktlinjer kring det. Proppen är nu försenad, det senaste jag hörde är till 30 november så ska det komma. Sen tror inte jag att det i vetenskapspropositionen kommer finnas några pengar i det här. Det kommer tilldelas vissa uppdrag och det kommer förmodligen komma i regleringsbreven till forskningsfinansiärerna, till Kungliga biblioteket, till vetenskapsrådet och till lärosätena också för att fortsätta jobba med de här frågorna. Så vi får se vad som kommer i proppen höst. Vad vi vet är att uppdragen kommer att delas ut, men de kommer förmodligen inte finansieras än. Vad gör vi då nationellt? Jag sa ju att jag sitter med i BIBSAM styrgrupp. Vad vi måste börja jobba då i konsortiet är ju hur kan vi i förhandlingarna med förlagen driva de här frågorna att vi ska gå mot Gold Open Access. Ett förlag, ett av de större förlagen då, Springer, har vi haft en förhandling med och höll på att förhandla när jag skrev det här föredraget kring en kombination av licenskostnader och APC-kostnader. Hur kan vi föra ihop de här bitarna? Och det är ju liksom en ny affärsmodell, en övergångsmodell som ska kombinera
publiceringsavgifter och licenskostnader. Och ett sätt då för forskarna vid de deltagande organisationerna att publicera alla sina artiklar i Open Access med en CC BY-licens. Samtidigt så ska vi ha tillgång till att läsa allting. Och det här skulle då, eller det här omfattar de så kallade hybridtidskrifterna. Det förlagen har gjort nu är att de har vissa tidskrifter som är helt gold, som bygger helt på att man betalar APC. Sen har man vissa tidskrifter som kallas hybrid, det vill säga att det är licensierade tidskrifter där man kan betala för open access, en APC-avgift, så att den ligger öppet. Så här i det här avtalet så är det 1600 hybridartiklar ungefär där man kan betala, och kostnaden per artikel är satt vid 2200 euro i avtalet, så det är fast kostnad oberoende av tidskrift. Det här är ett pilotavtal i Sverige på 2,5 år som vi ska testa den här nya modellen och se hur det fungerar för forskare, lärosäten, bibliotek, finansiärer. Och vi är igång med modellen sen i somras, i 1 juli gick den igenom. Licenskostnaden 2015 för Springer, alltså för de svenska lärosätena, var drygt 2 300 000 euro. Sen så har ju våra forskare börjat betala APC-avgifter redan. Det är ju krav från VR till exempel, det är krav från Riksbanken och andra om att publicera i Open Access. Så 2015 så var det 157 artiklar som köptes loss, och det är ju en kostnad på närmare 400 000 euro. Så att för att läsa 2015 och publicera var 2,6 miljoner ungefär. Samtidigt så växer ju den här summan av hybridartiklar som vi köper loss. Får vi en policy på nationell nivå om att vi ska gå över till Gold Open Access, då kommer vi ju köpa loss mer och mer artiklar. Det här är ju någonting vi har sett ökat med åren. Det här är samtidigt kostnader som inte lärosätena har haft någon kontroll på egentligen. Vi har inte sett i våra system var har det här betalats, var finns de här pengarna. Så här var det ju också viktigt för att få till med ett avtal med Springer för att få kontroll över kostnaden, vad som händer. Så modellen egentligen här då, då kombinerar vi publiceringsavgifterna, läsavgifterna, APC:erna, får en total kostnad. Så alla pengar vi lägger in på licenserna förvandlas till APC-kostnader i den här modellen. Sen har vi en läsavgift för att vi ska ha tillgång till alla artiklar fortfarande. Och publiceringsavgiften, så de pengarna divideras med 2220, så får vi se hur många artiklar vi får publicera. Vad innebär då Springer Compact? Det överensstämmer med forskningsfinansiärernas krav som redan finns idag. Det viktiga är ju att forskarna behåller sin upphovsrätt till artiklarna som publiceras genom CC BY-licensen. Förmodligen med Open Access blir det en ökad synlighet och spridning av forskningen. Det är lättare att sprida det här. Och inte minst, vi har ju diskussionerna i Sverige hur de som inte tillhör de stora universiteten, det är en stor skillnad i tillgång till litteratur och media på mellan lärosätena i Sverige. Och jobbar du inte på ett lärosäte, det är jättesvårt på många myndigheter och andra ställen där man faktiskt inte har tillgång till den litteratur man behöver och den elektroniska litteratur man behöver. Så här, det är ju en väg framåt. Förmodligen och förhoppningsvis blir det även då en högre citeringsgrad om vi ska prata om meriteringar. Mer Springer Compact, en väldigt smidig process, administrativ process för forskarna främst, men även för oss andra. Och att vi har fortsatt tillgång till alla artiklar att läsa. Med de deltagande organisationer i Sverige gick 32 stycken, visst är det så Thomas, 32 lärosäten gick med i det här av 36. Och det här är då att vi får kontroll på både licens- och publiceringskostnaden. Sån här double dipping, det vill säga det är en stor diskussion om när vi betalar hybridartiklarna
betalas det då två gånger, både i licensiering och att vi betalar APC-er. Sen säger förlagen att vi räknar om det här, och de räknar om det, men det blir väldigt små kostnader, för de räknar om det, eller små vinster, de räknar om det här globalt helt hållet. Så att det vi betalar in, så ser man på globalt hur de kan sänka priserna. Och den då 100% offsetting, det vill säga att alla licenskostnader används till APC-avgiften. En central administration av mikrobetalningar som också är översikt, och vi får testa nya arbetsflöden som OA-publiceringen genererar. Sen måste vi titta på omfördelningen av betalningsströmmar. Många av de här artiklarna som finns, som nu publiceras, kanske forskarna har med pengar från VR eller från Riksbankens jubileumsfond eller från EU. De här, vi måste titta på hur har det här finansierats förväg, för att kunna diskutera med de olika finansiärerna hur vi ska lösa det här framåt. Det rimmar ju väldigt väl med den policyn kring nationell. Vi har börjat arbeta nu för att gå mot det som förmodligen sägs nu i forskningsproppen. Sen är det ju bra, vi arbetar ju tillsammans med andra länder som Nederländerna, Storbritannien, Österrike och Max Planck-institutet i Tyskland, som redan är inne i den här piloten. Vi har ju möjlighet nu att påverka hur det här ska se ut framåt. Och kanske skapar stabilitet under en osäker övergångsperiod. Vad blir det för samhället då? 100% open access istället för dagens 13% i Springer hybridtidskrifter. Alltså 2015 köpte vi loss 13%, nu blir allt som publiceras från de här 32 organisationerna i open access. Så på de här 2,5 åren så har vi beräknat att det ska bli 4134 open access-artiklar som blir lossköpta. Och det blir ju då öppet för alla i hela världen, inklusive Sverige. Och det här är ju då en början, ett skifte från att betala för att läsa till att betala för att publiceras. Så det är ju den riktlinjen vi har tagit i Sverige, att det är den skiftet vi bör göra. Och då måste vi ju arbeta hur det ska fungera. Finansieringen, det här blir ju dyrt. Det blir inte billigare, men vi får kontroll på kostnaden. Vad man kan säga är, om vi skulle fortsätta att betala open access-artiklar i hybridskrifterna och ha kvar licenserna, då skulle det bli fruktansvärt mycket dyrare. Här använder vi ju licenspengarna till att betala open access. Men det är ju fortfarande något som vi behövde finansiering för att få igenom. Så vi när vi förhandlade med förlaget, men samtidigt förhandlade vi med KB och VR om att vara med och stödja den här piloten. Så att KB gick in med 3,6 miljoner i piloten och VR gick in med 8 miljoner i den här piloten då. Sen är det vi på lärosätena som bidrar med resten för de ökade kostnaderna. Det här är lite gamla siffror. Det här var från augusti tror jag, men då hade redan kommit in 216 artiklar från de svenska lärosätena. Och då hade 25 av de 33 lärosätena haft en artikel i systemet. Och redan då i juli, augusti så hade vi 130 stycken artiklar på två månader, jämfört med de 157 vi hade på ett helt år. Så det här är hur det har vuxit. Som ni ser så växer det ju hela tiden här. Och det hade ju förmodligen fortsatt växa där utan Springer Contact också, men då hade vi ju fått betala utanför. Sen är det ju, man säger, det finns något som är lite konstigt här, rejected articles. De är inte rejected, men i systemet så får biblioteken en fråga. Den här forskaren har angett Stockholms universitet som sin institution. Tillhör den här forskaren Stockholms universitet? Och då måste vi undersöka det härifrån. Och det är en knivig fråga hur man arbetar med det. Den kan ju vara en postdoc som har jobbat med artikeln här, men inte längre anställd vid universitetet. Men i vissa fall så är det faktiskt så att vi måste säga till att den här forskaren tillhör inte Stockholms universitet, så vi kan inte ta kostnaden. Men artikeln blir inte rejected, men det blir inte open access direkt.
Som sagt, det här är ett övergångsförsök. Jag tror inte att det här är den enda vägen framåt och absolut inte är den vägen, bara den vägen. Vi måste arbeta på olika sätt. Men för att kunna se hur ett sånt här system fungerar så måste vi ju utvärdera det. Dels så jobbar vi, Thomas här har ett uppdrag på SU att intervjua alla forskare som har fått en artikel publicerad och titta då på olika synen på open access, vet man om att det har blivit, var kommer pengarna ifrån och hur känns det att få den publicerade open access. Det är flera frågor som han diskuterar. Sen måste vi utvärdera det här nationellt också. Och där har vi satt samman en grupp som jobbar med den här Thomas leder för att titta på det här i hela och titta på de ekonomiska konsekvenserna av det här. Hur ser det ut mellan lärosätena, de som publicerar mycket, de som publicerar mindre, hur ska vi arbeta framåt? Sen är det här också när med våra utvärderingar så har vi ju ett sätt att möta Springer i dialogen framåt. Hur ska nästa systemet, vad fungerar det bra för oss, vad fungerar det bra för våra forskare? Och sen också verkligen utvärdera var kom pengarna ifrån. Vilka hade pengar med sig in för publiceringskostnader och hur ska vi arbeta med det här i Sverige? Så det finns jättemycket att utreda både nationellt och lokalt för att följa upp en sån här modell. För vi måste hantera det framåt och vi kan inte tillåta de här skenade kostnaderna heller. Vi måste få kontroll över kostnaderna. Elsevier, det största förlaget, i alla fall de som tjänar mest pengar, de sitter vi också i omförhandlade. Där har vi i Sverige i konsortiet en licenskostnad på ungefär 112 miljoner. Sen kostnaden för författaravgifterna, det vill inte ens Elsevier dela med sig till oss. Det har vi fått från Springer, det har vi fått från andra förlag, men Elsevier säger nej, vi kan inte få fram det i våra system, men vi har gett er ett sätt att ta fram det själva, men det är väldigt osäkert sätt då. Så där vet vi inte hur stora kostnader vi har i dagsläget på APC-sidan. Det här förlaget vill absolut inte förhandla licenser och APC tillsammans. De säger det är skilda affärsmodeller som vi håller isär. Vi kan förhandla det var för sig. Vi hade nu förra året, eller bara för några 2 månader sedan hade vi möte med Springer. Vi hade en möjlighet att förlänga vårt avtal med 1 år till en dyrare kostnad. Och vi behöver ju tid på oss. Vi gick inte med att förlänga avtalet till den ökade kostnaden, utan vi tog in då, för att få en större förhandlingsposition, så tog vi in rektor från Stockholms universitet och rektor från Uppsala universitet var med vid förhandlingsbordet och sa sin syn från Sveriges lärosäten. Vad har vi för mål från Sveriges lärosäten framåt? Hur vill vi arbeta? Det här blev bra. Vi satte hårt mot förlaget. Vi bröt ett möte där de vägrade komma tillsammans med sin open access-representant och sin licensrepresentanter dit. De ville inte komma. Då bröt vi mötet och sa antingen så kommer ni båda två eller så fortsätter vi inte de här förhandlingarna. Då kom vi i alla fall till bordet att prata med varandra. Här löste sig att vi fick avtalet, vi skrev ett 1-årsavtal till samma kostnader inklusive de procentuella höjningarna kom inte undan, men det blev inte så höga som vi hade i avtalet. Nu får vi 1 år på oss att vi måste börja de nya förhandlingarna och här är det oerhört viktigt att vi då bestämmer oss i Sverige, hur ska vi arbeta i förhandlingar mot det här förlaget? Och då måste vi upp på högsta lärosätesnivå där man bestämmer att det är de här riktlinjerna vi vill arbeta med. Det gjorde man i Nederländerna, de verkligen tog upp det här på rektorsnivå, hade förhandlingar, de vann vissa framgångar och förlorade vissa saker. Men det är viktigt att sätta press med förlagen. Och det här är ju hur vi ska förhålla oss i Sverige, det har vi nu börjat diskutera på rektorsnivå. Och den som har blivit ordförande i styrgruppen för Bibsam-konsortiet är också Astrid Söderberg-Widning här från Stockholms universitet. Så vi har en direkt länk in till SUHF och rektorsgruppen. Så frågan är nu på högsta lärosätesnivå, vilka strategier ska vi ha? Vilka krav kan lärosätena ställa på sina forskare? Vad man gjorde i Nederländerna var ju att
hotade med att dra in alla redaktörskap, hotade med att fråga att säga att våra forskare ska inte publicera sig i de här tidskrifterna. Man hotar också med att dra tillbaka, att faktiskt inte förnya licensen överhuvudtaget. Men det här är något vi måste jobba med framåt och en strategi för hur ska vi arbeta. Och det är inte bara det här förlaget. Vi måste ha en strategi i alla förhandlingar framåt om vi ska kunna föra ihop de här bitarna. Men här är det är intressant. Vi har tidigare har det här legat, som jag sa, på biblioteksnivå. Det är bibliotekskonsortiet som har förhandlat. Nu har vi lyckats lyfta till lärosätesnivå, för det här är viktiga frågor för Sverige framåt. Hur vi ska gå vidare mot en öppen vetenskap. Något vi måste göra på lärosätena, det är ju att faktiskt börja få kontroll på hur mycket kostnader har vi för de här article processing charges. Så här på SU har vi nu fått ett konto där man kan placera APC-erna, APC-kostnaderna. Det har vi gått ut med till alla som sitter administratörer på institutionerna, så att vi kan få data på och se hur mycket vi har betalat. Nu har vi börjat följa upp och titta på det här. Hittills har vi hittat ungefär kostnader för 2 miljoner redan, bara att gå igenom det som har hänt under 2016, och det kommer ju definitivt öka. Men det här är ju då viktigt i förhandlingarna med förlagen, att vi har vår egen data. Vi vet vad vi betalar till förlagen. Sen arbetar vi också då med att försöka få ihop det här i en nationell APC-databas, så att man verkligen kan ha kontroll över datat över Sverige, som också ingår i en internationell APC-databas. Så det arbetet går vidare. Nu tog Astrid upp på senaste SUHF-mötet att det här var ju väldigt bra med alla lärosäten gör, att alla lärosäten har ett kontoslag för att föra APC-avgifterna. Och det satte samman en grupp att jobba med att ge riktlinjer för hur tar vi fram den här datan på universitetet. Vi har varit sena med det här, jättesena. Vi var inte redo med det här, och när man börjar arbeta med frågorna så är det viktigt att det går snabbt att komma åt det här. Men nu, vi kommer även få ett uppdrag från förvaltningscheferna här från biblioteket att följa upp APC-kostnaderna på hela universitetet, titta på utifrån förlag, titta på rutiner också, hur ska man göra det här? Många forskare betalar ju sina APC-er med ett kontokort bara. Och hur hittar man det då? För då tar man det som ett utlägg i Raindance, och då syns det inte att det är en APC-kostnad. Det där måste vi också jobba med, vilka riktlinjer för att betala det här framåt, eftersom det blir mer och mer kostnader. Ett förslag till, som vi också då jobbar både nationellt och internationellt och på SU. Och där VS förslag ger ju väldigt stora utmaningar. Hur ska vi gemensamt arbeta för att bygga upp en infrastruktur i Sverige? Vi är inte vana vid att jobba centraliserat på det sättet. Man löser ofta och gör lösningarna på lärosätesnivå. Det tror inte jag är möjligt, att vi bara ska jobba på lärosätesnivå. Det är viktigt att vi jobbar där, men det är viktigt att vi jobbar tillsammans nationellt också. Hur ska den här infrastrukturen finansieras? Det finns ännu inte. Förmodligen kommer inga pengar i proppen kring det. Det här är viktiga frågor som vi måste jobba med. Vi måste titta och ställa krav och undersöka det. Vi har ju här då på SU, så har vi fått ett uppdrag att arbeta med det. Och den från förvaltningschefen som har gått till biblioteket med en sammansatt grupp från hela förvaltningen och kärnverksamheten. Sabina som sitter här är projektledare för forskningsdataprojektet. Och det finns ju då kring forskningsdata flera juridiska, etiska och kommersiella hinder också. Och det här är ju en fråga som också måste vi arbeta aktivt på lärosätena. Hur ska vi kunna arbeta framåt? Och jag är ju glad att vi här på SU i alla fall har fått ett samlat uppdrag kring den här frågan. Vi ska leverera en utredning, vad är det, 15 december om hur vi går vidare. Och här jobbar vi med alla de här frågorna, samtidigt som vi måste ju erbjuda våra forskare en möjlighet. Jag vet Lars, han håller redan på med det här. Det finns flera andra forskare som gärna arbetar med att lägga ut sin forskningsdata. Men när det redan nu, förmodligen nästa utlysning från VR, så kommer det finnas krav på forskningsdata i vissa projekt. Det är i Horizon 2020 finns det krav på forskningsdata. Och hur hjälper vi då våra forskare på SU
att kunna arbeta med det här. Det är ju det projektet också tittar på. Så den frågan måste ju fortsätta drivas och verkligen jobbas nationellt med. Jag tror inte vi kommer få se så mycket i proppen mer än att VR får uppdraget att driva de här frågorna vidare. Det är viktigt att vi fortsätter jobba på lärosätena, och det är verkligen viktigt. Det här är ju återigen då en politiskt driven fråga. Men från oss är det viktigaste är, vad är bra för våra forskare? Vad gynnar våra lärosätena och vad gynnar demokratin i framtiden? Och hur vill våra forskare det här? Vi kan ju inte lägga ner det som ett krav, utan vi ska jobba utifrån behoven som finns på Stockholms universitet och där man kan liksom se vart leder att lägga ut sin forskningsdata, varför gör jag det här, och ge möjligheterna att ge handledning i hur gör man frågan. Det är inte lätt, det är väldigt viktigt. Sen ge en teknisk infrastruktur, titta på det om det är nationell, om det är lokal, och fortsätta arbeta med frågorna. Vi kan inte sitta och vänta när våra forskare verkligen har börjat arbeta med det här. Och inte minst de juridiska frågorna är verkligen viktigt att, så att vi inte hamnar fel och gör fel i de här frågorna framåt. Så jag är jätteglad att vi arbetar med frågan här på SU och hoppas komma snabbt framåt med det. Uppdrag från förvaltningschefen, vi har tittat på en arbetsorganisation, hur ska vi kunna jobba tillsammans i förvaltning kring det här. Förvaltningen, det är ju flera olika, det är både IT, det är forskningsstöd, det finns andra bitar, såklart arkiv kring det här, där vi måste jobba tillsammans. Forskarna är inte intresserade vilken del av förvaltningen är som jobbar med de här frågorna, utan de behöver ju ett stöd på den här linjen, där de är. Så där måste vi titta på en arbetsorganisation. Hur jobbar vi bäst tillsammans i förvaltningen att stödja kärnverksamheten med det här? Handledningsstöd är någonting som vi har börjat titta på. Vad är det för stöd? Kanske man ska börja med doktoranderna som blir framtidens forskare. Att börja ge undervisning i kring hur man hanterar sin forskningsdata. Det kommer bli mer och mer krav på också data management plans. Hur har du tänkt kring din data redan i forskningsansökningarna? Och det här är ju någonting doktoranderna måste lära sig. Sen är det ju viktigt, som jag sa, att vi utgår från forskarnas behov, inte de politiska kraven, utan vad är det för behov? Vi måste hitta, se de behoven som finns vid SU. Vi har vissa pionjärer som jobbar med det här och som verkligen pratar för att arbeta med att lägga ut sin data. Men vi behöver höra mer, väcka intresse kring frågan och höra behoven. Sen jobbar vi också ett projekt med SND, Svensk Nationell Datatjänst, där vi nu är inne i en fas där man ger, de arbetar med handledningsstöd och forskarstöd. Framåt ska vi arbeta med en forskargrupp i det här SND-projektet också. För att vi har valt här att ha ett system som ett kommersiellt system som vi har köpt och för att kunna erbjuda det här under den här perioden när vi jobbar med det. Så att vi har Figshare, ett sådant system, och där har vi till exempel Bolincentret jobbar i Figshare och lägger ut sin forskningsdata där. Tarfala Research Center lägger också ut sin forskningsdata där, och enskilda forskare. Men det är viktigt att vi har en licens på det här för om att vi verkligen kan föra ut datan därifrån om vi inte ska använda det framåt, så att vi arbetar strukturellt med det också. Men vi kan inte sitta och vänta och utreda, utan vi måste ha tjänster samtidigt som vi utreder och kommer till, fram till det här. Vi arbetar även för att det ska bli en nationell grupp inom SUHF som ser på de här frågorna, precis som vi ser här, över hela förvaltningen. Det ska inte vara en grupp med bara bibliotek eller bara arkiv, utan det är ju flera delar som måste jobba med det. Så förhoppningsvis kan vi skapa en grupp inom SUHF som jobbar med frågorna på ett strategiskt sätt. Det behövs. Får VR det här uppdraget, vilket vi vet att de kommer få, så måste ju de ha en samtalspart från SUHF, och då skulle en sån här grupp vara väldigt viktig. Så jag tror nog att det går igenom. En annan sak som ni kommer komma sen i den här serien tror jag är att Jonas Holm kommer prata om Open Science och lagstiftningen. Det pågår ju ute i Europa nu, så ser man ju över lagstiftningen och den gemensamma lagstiftningen kring copyright. Och den är ju väldigt förlegad, den bygger ju helt och hållet på tryckt material. Här finns det väldigt starka intressenter från
förlagen och annat som pådriver det här. Så det är mycket frågor kring det juridiska. Och det är svårt med cross-border att skicka saker, även om internet är öppet över världen, men att juridiskt sett få skicka saker emellan. Och till exempel att få göra text and data mining, det får man göra i USA, men det får inte våra forskare i Sverige legalt göra. Det gör ju att vissa forskare skulle kunna till och med lämna Sverige och arbeta i USA för att kunna göra text and data mining. Det här är frågor som Jonas Holm då, han är ordförande i copyrightgruppen inom Liber. Han är nere i Bryssel väldigt ofta och lobbar kring de här frågorna. Jag är också med och träffar olika företrädare från politikerna där för att påverka från biblioteken. Vi måste lobba för en förändrad. Och vi har kommit ganska långt. Text and data mining finns nu med i förslagen på en förändrad copyright act. Men det viktiga är då att titta på några undantagsregler som ska gälla för alla. Och det är de upphovsrättsliga undantagsreglerna för forskning och bibliotek. Gemensamma regler för spridning av materialet elektroniskt inom unionen. Och sen en lagstiftning som möjliggör utvinning av big data genom text and data mining. Och det här ligger nu på borden hos politikerna och ska tas ett beslut i EU-parlamentet. Och där vet vi att det finns väldigt, väldigt starka lobbygrupper och vi måste vara där och lobba ordentligt också. Men det har vi gjort genom Liber. Sen måste vi också lyfta den här frågan nationellt om upphovsrättsstiftningen, hur den fungerar. Det kommer vi märka massor kring forskningsdata, hur det fungerar framåt kring det. Men lärosätena skulle gynnas av en gemensam linje att vi även tar copyrighten i tillsammans med både licensförhandlingarna och det tillgängliggörande av forskningsdata, så är copyrighten viktig. Copyrighten är viktig, men det sätter hinder också i och med att det här är väldigt, den är baserad på det tryckta helt och hållet. Men det kommer ni få höra mer om när Jonas kommer att prata. Jag vet inte, visst Sabina, är det satt att Jonas ska prata om det här också, så jag inte står och ljuger. Så han kommer och berättar mycket mer och mycket utförligare om det här. Det var det jag hade att säga. Tack. Thomas. Tack så mycket. Ja. Tack så mycket, jättehäftigt och intressant. Ett perspektiv som jag kanske somnade till lite då, men nej, det gjorde jag inte förstås. Men det där studenterna och utbildningen som målgrupp för Open Science, det nämndes inte så mycket, men det är ju en jätteviktig sak. Min fråga är utmaningarna, alltså förutom juridiken som du avrundar nu med. Vad är det? Vilka är de stora utmaningarna? Det är jättesvårt egentligen att ha invändningar mot att det här är en bra sak, tycker jag förstås. Men vad är de stora hindren nu framöver? De stora hindren är nog att vi måste... Det här är både politiskt drivet och det är drivet även från forskare, drivet från bibliotek. Men vi måste enas och jobba mot det här tillsammans. Vi måste verkligen få upp det på lärosätesnivå och driva det här den vägen. Sen tror jag att stora hinder kring forskningsdata är ju pengar, infrastruktur. Hur ska vi göra det här framåt? Det är krav. Det är jättelätt att ställa krav att vi ska göra det här på universitetet, men får vi ingen finansiering av det? Så det är de bitarna vi måste titta på. Sen är det ju också förhandlingarna. Att vi vågar sätta tryck mot förlagen, att det är hit vi vill. Och då tar de bitarna att vi är överens om att om vi nu får en policy för Gold Open Access, så att vi är överens i Sverige att vi jobbar mot det. Nu i dagsläget så finns det väl, det finns väldigt många tankar och åsikter om det här. Det är många som föredrar den så kallade Green Open Access, där vi har byggt upp repositorier där vi kan lägga kopior av en artikel. Kanske det författarens sista manus innan de la ut den i förlaget. Så vi är inte eniga i Sverige kring frågorna heller, vi är inte eniga i Europa. Sen är det viktigaste för att kunna driva den här förändringen så är det ju att titta på meriteringssystemen. Är det meriterande att lägga ut forskningsdata? Är det meriterande att peer review? Det finns massor av de här bitarna att titta på och följa andra modeller än impact factor. Så att ett fortsatt gemensamt arbete. Jag tror vi måste verkligen jobba gemensamt mellan lärosätena i Sverige och internationellt. Vi kan ju inte bara förändra meriteringssystemet i Sverige eftersom vi lever i en global värld. V-
följdfråga då. Vilka är egentligen framgångsfaktorerna då? Du har ju ganska ljumma förväntningar på proppen som kommer nu i november förhoppningsvis. Och vi har ju pratat om open access och öppen vetens tillgång alltså sedan 98. Framgångsfaktorer är ju att vi nu har börjat arbeta. Springer Compact, även om det inte är ett perfekt system, så är det någonting vi kan få data utifrån och titta på. Vad är det som händer? Vad händer med de här artiklarna som har lagts ut i Open Access? Vi kan följa dem, hur både titta på citeringar, men även Altmetrics, titta på andra sätt. Pratas det mer om de här artiklarna som läggs ut? Så det är ju det viktiga jag tror är att gå från utredning till handling, att börja arbeta med sakerna, hitta de här forskarna som Lars som vill lägga ut forskningsdata och förklara varför de vill lägga ut forskningsdata, varför det är bra för mig som forskare och för forskarsamhället. Och även fortsätta att få upp frågan på bordet. Jag tror vi har varit väldigt dåliga att nå forskarna kring de här frågorna, att verkligen få den opinionen. Det är forskarna själva som kan vända det här, det är inte biblioteken och lagstiftarna och politikerna, utan vi måste ju verkligen se varför vill vi det som forskarsamhället gå mot den här vägen. Så det är mycket, mycket arbete som pågår, men jag tror att det är viktigare att både utreda och handla, men handla samtidigt. Hur gick det med Nederländerna och Elsevier? Nederländerna och Elsevier, det är spännande. De fick faktiskt, Elsevier säger att det här två, de har en parameter att under de här tre året avtalet är så ska ungefär 30% bli open access av det. Men de ser det fortfarande, det är inget offsetting-avtal, utan de ser det som skilda modeller. Det är väldigt, vi förhandlingsbordet frågade Elsevier om de här frågorna var, hur ser avtalet ut? Men det är disclosure, det får vi inte berätta om. Så att, vad jag vet är ju också att bibliotekssidan blev inte så glada för man sa upp alla arkivrättigheter man hade förhandlat om förut. Som vi har i Sverige så har vi, det vi köper på de stora universiteten med Elsevier, så har vi arkivrättigheter. Skulle vi säga upp avtalet idag så har vi rättigheterna fram till idag. Det förhandlades bort för den här open access-biten. Så att det finns olika saker. Jag vet inte så mycket om avtalet, men jag menar, de nådde viss framgång i alla fall med att få in en open access-parameter i det avtalet. Är det någon som har en fråga? Jag kan väl säga, just idag så sitter förhandlarna från BIBSAM och lärosätena och diskuterar ett annat offsetting-avtal med förlaget IOP som ser helt annorlunda ut av Springer och som kanske ett ännu tydligare ren offsetting-avtal där vi inte bidrar med mer pengar, utan pengarna där vi betalas förvandlas till att det minskar licenskostnaderna nästa år. Så det, vi måste ju titta på fler och fler förhandlingar med förlag och olika förhandlingar och olika modeller, att inte just den här Springer Compact är den allena råden och den vägen vi går. Så den, då började klockan 12 idag förhandla kring det. Spännande. Tack så mycket, Lina. Mm, tack.